Då kommer min gamla skalle som har följt mig i hela min karriär till plats. Så här ser ni en sån titanskruv. Den sitter i benet. Ja, jag heter Bo Håkansson och jag är professor här på institutionen för elektroteknik på Chalmers sedan ganska många år. Närmare bestämt 50 år ungefär. Jag kommer egentligen från Småland. Jag är uppvuxen på en bondgård och jag började orientera ganska mycket eftersom jag bodde ute i skogen kan man säga. Och då var det faktiskt orienteringen som ledde mig hit. Göteborg har väldigt fin orienteringsterräng och världens bästa och även Sveriges bästa orienterare har gått här antingen på Chalmers eller Göteborgs universitet. Och jag vann faktiskt natt-SM i orientering för 20-åringar veckan innan jag åkte hit till Göteborg. Men sen var frågan, vad ska man syssla med för ämne? Och då hade jag ju gått natur på gymnasiet i Vetlanda och jag hade sett att här på Chalmers fanns det en kurs i elektroteknik i årskurs 4 som heter medicinsk teknik. Och det var jag intresserad av. Jag hade ju sysslat med idrott ganska mycket och haft idrottsskador och min mamma var ju sjukgymnast och på hennes sida så finns det ett antal läkare. Så medicin var intressant. Hade jag haft betyg nog så hade jag nog börjat där istället. Men jag var också väldigt tekniskt intresserad. Då gick man ju de här åren på Chalmers. Och sen ska man göra exjobb och då hade jag en egen idé att göra en fjärrstyrning till foderhissar i ladugårdar. Så jag byggde en sådan. Nu flyttar jag på mig här lite grann. Jag brukar visa upp på den tiden var det ju ganska stora grejer. Så det här är mottagaren som jag byggde mitt exjobb. I institutionen som då hette tillämpad elektronik. Den installerades ju naturligtvis på min föräldragård men över hela södra Sverige. Så jag drev ett litet företag på fritiden i 10 år efter detta. Men på den här institutionen tillämpad elektronik, deras forskning var medicinsk teknik. Så det var de som gav den här kursen i medicinsk teknik som jag pratade om innan. Då lystes det ut en doktorandtjänst precis när jag var klar och jag sökte den och fick den. Så då hamnade jag här. När man började på den tiden då hade man inget projekt, då fick man en doktorandtjänst. Och sen sa min professor till mig att ta det lugnt, hjälp till med undervisning så dyker det nog upp någonting. Och det gjorde det då. För de hade goda kontakter med Sahlgrenska. Det fanns en professor, Per-Ingvar Brånemark, som uppfann det här med titanskruven, att den var så väldigt biokompatibel som det heter, alltså vävnaden accepterade den. Och det upptäckte han redan på 50-talet. Titanet visade sig ha väldigt så bra egenskaper så att skruven i stort sett växte fast. Så han tittade på att sätta fast tänder för det har varit ett stort problem. Han tittade på andra tillämpningar och då kände han professorn på öronkliniken, Olle Hallén, han kände Anders Källström, docent som jag har jobbat med i 20-30 år. Och de hade ett bekymmer och det är de som hade en viss typ av hörselskada som vi kallar ledningsfel. Och då kanske man kan använda den här lilla modellen av ett öra, elefantmodellen brukar vi kalla den här, den är ganska stor. Men här i innerörat, lilla snäckan känner de flesta igen. Och har man en skada där, då har man en nervskada. Det är den vanligaste typen av hörselskada. Men ljudet ska ju gå ända här utifrån och dit in genom hörselgång och mellanöra. Och har man fel på mellanörat eller hörselgången, då kommer ju inte ljudet fram. Och det kan man ha på grund av att man har haft en kronisk infektion i mellanörat och man får ta bort hela mellanörat. Och gör man det, då får man 60 decibels nedsättning. Det är i stort sett som man är döv, det är som att ha sådana här gula proppar plus kåpor. Man hör ingenting, även om snäckan är fungerande, till och med normal. Men då visste man sedan tidigare att om man skickade in ljudet genom benet, vibrerar benet, så når det också snäckan. Och då spelar det ingen roll att man inte hade något mellanöra eller en del föds utan hörselgång, kommer heller inget ljud in. Problemet var, som öronkliniken då, de som var verksamma där, de kände väl till att benledning fungerade, men den apparat de använde på den tiden, det var en sån här med en högtalare
på en sida med en bygel och en mikrofon och förstärka på andra. Och den sätter man på plats så här. Och då fick de här patienterna visst ljud. Men det var ingen bra lösning, det visste alla. För att en nackdel är ju att huden är mjuk och vibrationerna ska gå igenom huden och då dämpa huden. Speciellt höga frekvenser. Det blir inte bra. Sen måste man ha ett tryck på med kanske någon newton in hela tiden och det är inte heller bekvämt. Alltså har man felanpassade glasögon så får man spänningshuvudvärk och annat. Och ett tredje problem var att den här strålar också ljud så man kan inte ha mikrofonen där. Man var tvungen att ha den på andra sidan eller i en ficka här. Så det var ganska stökigt att använda en sån här apparat. Så den briljanta idén som öronklinikens representanter hade och även Brånemark tillsammans då, det var ju att låt oss sätta en sån här titanskruv. Den verkar ju funka bra i käken, den fungerar säkert här också. Så man satte skruven i benet bakom örat. Då kommer min gamla skalle som har följt mig i hela min karriär till plats. Så här ser ni en sån titanskruv. Den sitter i benet och sen utanpå den så sitter det en liten hylsa. Och den hylsan går igenom huden så från utsidan så ser man den här hylsan. På den hylsan så sätter man en hörapparat. Så hör de. Då har de fått alltså en direkt väg in till benet som gör att de får mycket bättre hörsel. Men när jag började, då hade 3 patienter fått en skruv, man hade ingen hörapparat. Så frågan som kom till Chalmers, det var att har ni någon doktorand som kan ta sig an det här att utveckla själva hörapparaten att sätta på här. Så det var mitt doktorandprojekt. Här ser man den här genomskärning, principbilden. Man har skruven i benet, man har hylsan genom huden. Men man har en ganska kraftig vibrator som ska skicka in ljudet. Och i samma skal som man en mikrofon. Och det är då som upplagt för återkoppling. Så det krävdes en hel del lösningar här med upphängningar och grejer så att man fick det här stabilt. Det tog 3 år kanske innan jag hade något som funkade bra. Men när jag disputerade 1984 då hade vi kanske 50 patienter. När man kommer med en ny teknik så här, det här var faktiskt bland det första i världen permanent hudgenomföring utanför munhålan. Men efter ungefär 20 år så hade det här vuxit och då hade vi ju ett antal 1000 patienter. Och då brukar jag säga att överstulet är att när man cyklar så man stannar sin väg på cykeln så faller man. Och man måste hela tiden hitta på någonting nytt. Och det som var för mig ganska uppenbart, jag visste ju att det här fungerade. Det fanns en nackdel. Vissa fick infektioner i den här vävnaden som är runt. Så idén var att göra om samma grej. Men utan hudgenomföring. Det började jag med i slutet på 1990-talet. Det tog också över 10 år innan jag lyckades övertyga företag. Och det gjorde vi faktiskt inte riktigt förrän vi själva hade utvecklat ett eget implantat. Det utvecklade vi helt och hållet här. Då ser ni det här som är då vi kallar det transkutan. Den andra kallas perkutan för den går igenom huden. Och den här har man intakt hud. Och man implanterar själva högtalaren, för den måste ju in i benet. Så den sitter då under huden istället. Och den drivs med en liten spole som också sitter under huden och kommunicerar med en yttre spole som sitter i den yttre enheten. Ungefär som man laddar en elektrisk tandborste. Där har man ingen elektrisk kontakt utan det är induktiv överföring av energi. Och här gjorde vi extremt mycket prekliniska studier som det heter, alltså innan man fick tillstånd att göra det här. Vi gjorde tester förstås på den här torra skallen, där ser man den första vibratorn sitter där. Sen gör man ofta på lik studier, där har vi gjort många, säkert 5 olika studier. Man opererar helt enkelt in de här grejerna och sen har vi då öppnat upp i hörselgången på lik och så sätter man en reflektor här inne så kan man med en laser mäta vibrationsnivån här inne.
Och då kan man lägga på ljud genom hörapparaten och mäta hur mycket vibrerar det här med det ena systemet och med det andra systemet och så jämföra dem. Men år 2012 fick vi godkännande för att operera de första patienterna med vårat BCI som vi kallar det, Bone Conduction Implant. Då hade de övriga företagen börjat bli intresserade. Och det här är Oticon Medical system som nu är godkänt både i USA och hela EU. Och här ser man vibratorn som sitter där under. Här ser man en spole och man ser en magnet i mitten. Och det är just den magneten i mitten, det vita här symboliserar huden. Och det sitter en magnet i den här, så då hålls den på plats centrerat. Och så sitter en spole i den här yttre enheten, skickar in ljudet till den här spolen inne i och driver högtalaren. Men vi har ganska många barn, unga som föds utan hörselgång eller andra fel. Och de är väldigt rörliga och de ska bada och det är bakterier lite här och var. Och då är det här ju en enorm lyft. Och dessutom syns inget, tar man bort den syns det ingenting för då är ju bara huden här som synlig. Att det blir så här bra med benförankrar kan man undra på, för är skadan på nervnivå inne i snäckan, då får man ju också en hörapparat, det är den vanliga skadan. Men det blir aldrig 100, för det är inte så att hörapparaten väcker inte till liv döda hårceller här inne, utan det kommer bara in mer ljud och gäller att lägga det på något sätt så att det blir bättre. Däremot med en benledningsapparat och den typpatienten som har fel här, då är det ett mekaniskt fel, snäckan finns. Och då handlar det ju bara om att få in ljudnivån genom den här strukturen till snäckan, så får du tillbaka din hörsel. Och jag brukar jämföra det med synen, för det när vi som går omkring med glasögon, vi har ju ett mekaniskt fel på linsen. Och gör man då inversen i glaset så får man tillbaka sin syn. Och gör vi inversen i det här systemet så får de tillbaka sin hörsel. Är det fel på synnerven, då hjälper inte glasögonen. Har man glaukom och andra grejer så blir det problem. Så det är därför som våra patienter ofta blir väldigt lyckade när de har de här rätta, så att säga, diagnoserna. Jag vet inte om ni har tittat på tidningsrubrikerna från när vi lanserade det första med det här implantatsystemet, där patienten säger att ni har räddat vårt liv. Alltså man kommer från en miljö och inte hört någonting och sen får höra. Och den reaktionen är oftast momentan. Och det har ju varit en drivkraft för oss hela resan. Och vi brukar ju poängtera det. Man kan sitta som tekniker och hålla på och göra jävligt sofistikerade grejer. Men inte ute i verkligheten så hamnar man fel. Man vet inte vilket problem man ska lösa. Man måste jobba nära där problemet är. För att förstå. Bara en sån sak som hur ska reglagen se ut för att de ska kunna hantera detta. Det är ju ofta äldre och lite motoriknedsättning och sånt där. Och det blir väldigt fina kontakter med patienterna som det är väldigt stimulerande. Alltså hörselskador får vi nog leva med, men och det trodde man ju faktiskt att det här skulle bli färre av just de här bullerskadorna. Jag menar på 70-talet, 60-talet, nu pratar jag 1960 och 70, då var mycket metallindustri här i Göteborg. Hade vi varvsindustri, det var jättemånga som var döva i princip. Jag hade en doktorand, vi tittade på hur jägarnas situation, de jagade utan hörselskydd på den tiden för de trodde inte att det spelade någon roll. Och till och med i lumpen när man gjorde det på 60-talet fick man träna sig att tåla ljud. De var ju stendöva alla de där befälna. Så jag har ju tagit fram, det har jag jobbat med också, tagit fram första ljuddämparna. Det fick man inte göra här i Sverige. För att det ansågs på jaktvapen att det skulle kunna användas kriminellt. Men jag var med och gjorde detta. Filmen Jägarna till exempel, det vapnet som var med i första filmen, det är min lösning och min ljuddämpare där. Men sen kan man ju inte glömma det att när vi blir äldre så tappar vi ju funktioner. När funktionen går ner så även hörseln. Så förr eller senare får vi många hörselproblem. Men har man då bullrat och misskött sig unga år så blir det värre kan man säga. Men hörapparater kommer behövas, det tror jag. På samma sätt som vi behöver glasögon. Det är mycket som inte blir bättre.
När man har passerat bäst före som man annan har gjort så vet man det.